Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Nu har jag precis kommit igång lite med kanalen igen, som ni kanske har sett. Och vad innebär det? Det innebär också att vi måste komma igång med hojkörningen. Så här framför mig så har jag min 250, min älskade KTM. Och idag så tänkte jag att vi ska börja göra klart det som behöver göras på den för att den ska vara körfärdig. Den går naturligtvis att köra som den är, den startar, den går. Men det är lite saker som vi ska fixa med den. Bland annat så har vi en kylarslang som håller på att ge sig. Rätt svårt att se här nu. Där ser ni. Där håller den på att skava mot tanken nämligen. Ja. Och det är inte så bra. Sen ska vi även byta lager i svingen. De lagerna som går där. Och även länkagelagerna, de måste vi byta. Sen har vi även detta problemet att fästet till ljuddämparen äter upp knobbarna på mitt hjul. Som ni ser. Varje gång jag landar efter ett hopp så åker det här fästet in och äter lite av knobbarna. Så det måste jag göra någonting åt. Av någon anledning så fick jag för mig att de här grejerna skulle vara fräscha, men de har ju stått i 3 år utan att vara använda överhuvudtaget, eller 2 år kanske. Så det är ju inte konstigt att de har rostat igen så här. Så det kommer ju vara fett rostigt här inne. Galet. Den mittersta distansen här, den går att röra. De här 2 är tvärstumma. Så ja, så var det med det. Den här går också att röra, rubba. Den kommer vi få ut i alla fall lätt. Gött. Okej, då är det en ny dag. Det blev lite sent igår.
Och jag har lyckats få ut allting ur svingen och länkagelagerna, eller svingen och länkaget, utan själva lagerbanorna, de yttre lagerbanorna. De satt som berget och jag lyckas inte få ut dem. Så jag känner att nej, jag får dra och köpa ett skruvstä. Jag kommer ju behöva det, jag kommer köpa det någon gång. Men jag hade inte tänkt att det skulle bli så här tidigt bara, men whatever. Så jag var på Biltema i morse, köpte ett skruvstä och så har jag dratt fast det i en träbricka så att jag kan plocka av och på det, så kan jag ha det på den här bänken. För jag vill inte dra genomgående bult i den här bänkskivan, tänkte jag. Plus att den tar rätt mycket plats av bänken, för bänken är redan liten som den är. Så vi fortsätter, så får vi se om jag lyckas nå bättre med skruvstä. Okej, alltså det här är galet. Som ni ser har jag langat in rätt rejält med skador här inne nu. Så här blev det. Nu har jag fått ut en av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. Nu har jag fått ut en av 11 och det tog vrål lång tid och jag lyckades få skador i godset. Vilket inte alls är konstigt med tanke på metoden jag använde. Ja. Det var så det blev. Men om jag bara får tag i en hydraulpress så kan jag pressa ut de andra, tror jag, hoppas jag. Jag lyckades inte pressa ut med hjälp av skruvstädet. Jag tog i för kung och fosterland och fick bara ont i ryggen, så det var fett ovärt. Men grejen med den här är att den här kan man inte pressa rakt igenom, för godset är mindre i mitten än vad det är här ute i kanterna. Så jag måste få ut dem här på ett eller annat vis utan att pressa. Ja, ni ser ju vilken disaster jag håller på med. Men det här är helt enkelt det enda sättet jag kan komma och tänka på för att lyckas få ut dem. Och jag tänker att ja, visst, det blir reper och skador i godset. Men slipper man bort dem sen så att det bara blir små jackor så att det inte sticker ut någonting, så kommer jag i alla fall få in lagen sen och kunna använda den här som den ska användas ändå. Jag såg någon annan göra det här sättet för att också få ut sina som satt stenhårt. Så ja, jag gör så jag med. Gött. Jeps, all right, hörni. Nu har jag tagit bort lite prylar från hojen. Ja, här var den gamla kylarslangen. Och nu ska vi se vad skavan var. Här ser ni att han har skavt emot. Skavde emot tanken som satt där då. Husvagn. Och när jag beställde de här så fanns det inte orange, utan det fick bli blå helt enkelt. Ja, den gör sitt syfte. Jag har kapat av en liten bit av den här nu och jag tror att det räcker. När vi sätter på den här nu så kommer den böja sig lite. Kommer nypa lite grann här, men det är verkligen inte mycket. Och jag tror att kapar jag mer så kommer den nog bli för kort istället. Så jag tror att det här är som den ska vara. Det är nog den modellen helt enkelt, det blir inte bättre än så. Här ser ni också hur det ser ut och det nyper inte så himla mycket. Det nyper lite absolut, men det får gå.
varit så fett irriterad på den här skärmen varje gång jag hoppar mojen, för den går alltid emot ramen. Så varje gång som jag landar så låter det typ, och det har jag stört mig så galet mycket på. Så nu ska jag kapa bort skiten. Kör vi! Ja, då har vi gjort, skurit ut lite. Ja, de blev lite vassa här, men whatever. Nu tror jag i alla fall inte att den kommer åka in i ramen för den där gången landar. Så ni ser, det är ju lite skev naturligtvis, men så himla noggrann tänker inte jag vara. Det gick snabbt och lätt. Nu sätter vi dit den. Okej, jag gjorde även så att jag bytte oljefilter. Jag byter oljefilter, jag har inte satt i det nya än. Så här såg det gamla ut, och det här har ju suttit i hojen nu i 3 år, och innan det så vet jag inte hur länge jag hade kört på det. Men det här har gjort sitt i alla fall. Perfekt. Jag såg även nu att timräknaren har slocknat. Så jag ska prova och jag ska se om det går att byta batteri eller något. Detta ser ut som någonting som definitivt inte har ett utbytbart batteri. Så jag gissar att vi får köpa en ny helt enkelt och skrota denna. Ja, kul. Alltså det hoppar väldigt mycket mellan dagarna fram och tillbaka här nu. Nu är det ännu en ny dag i mekloggen. Men det är för att jag gör lite varje dag, och jag har fortfarande inte kunnat åka iväg och pressa ur lagerna. Så det blir lite smågrejer varje dag. Men jag tänker så här. Tills lagerna är klara så kan det vara gött om bultarna också är klara. Skruvarna. Så jag har hållit på och gjort rent några bultar här nu. Kolla, så fina och goda de är, va? De här två har blivit väldigt, väldigt fina nu. Titta bara. Och så här, och till och med ännu värre, såg den här ut innan. Ja, väldigt mycket värre faktiskt. Här är vi bättre. Så här såg den ut innan. Lite värre till och med. Alltså, jag gjorde så här. Jag visade precis ett väldigt bra knep. Och så slocknade kameran. Och då insåg jag att det är för att jag inte ens startade inspelningen. Alltså, rumpåla. Då gör vi det här igen. Jag sa så här. Jag ska visa hur den här kan bli så här på bara 10 sekunder. Men grejen är att den här ser inte så sketen ut. Så det kommer liksom inte vara så kul. Men nu så visar jag i alla fall hur man får den här att bli så här på 10 sekunder. Ungefär. Det här är ingen magi eller någonting. Men om ni inte känner till det så kommer det här hjälpa er vansinnigt mycket. Om ni någonsin ska göra en sån här. Så först, om du har en bult som den här. Så vill du ha någonting du kan sätta en hylsa eller ett bits på. Så då skruvar du på en skruv så här. Det här är inte en skruv, det här är en mutter. Jag skojar bara. Så behöver du någonting som du kan dra med. Antingen en mutterdragare som den här. Eller en skruvdragare. Eller whatever. Och sen behöver du en sån här bit. Lite scotchbrite. Då gör man så här att man wrappar alltså scotchbriten runt den här lilla staken. Ja. Och sen är det bara att köra. 10 sekunder. Okej, det tog typ 4 sekunder, men jag tror att den är klar. Titta vad vansinnigt bra resultat det blir, eller? Här kan jag visa vilken galen skillnad det kommer bli. Här är Axel från 125 istället. Ni ser att den är så vansinnigt använd. Så vi kör en bit här. Titta, redan bara så. Här kan man se före och efter några sekunder. Tänkte jag bara visa hur fett smart jag var här. Det var fett rostigt här inne. Ni såg säkert när jag tog ur den att jag satt och bunkade ett rätt bra tag. Så jag tog den här kopplings... Jag vet inte vad den heter, men den här staven som trycker på kopplingen från 125. Satte den i maskin, drog en tejp runt på fel håll. Och sen så lindade jag en massa sånt här scotchbrite runt. Och så kör man in den här. Och så vidare, in i nästa hörn. Gör man lite så här bara. Och sen har vi det väldigt fint hela vägen igenom. Okej, nu har det gått typ över en vecka sedan jag filmade sist i den här videon. Jag var på ett läger så det sabbade lite.
Men nu kör vi igång igen i alla fall. Det sista ni såg var att jag hade problem med att få ut lagarna ur länkaget och svingen. Men nu är de ute. Jag lyckades inte få ut dem själv på något sätt och jag hade ingen press eller så. Så jag gav dem till Rickard så hjälpte han mig med det. Och nu är de ute. Dock, jag lyckades få ut lagarna ur den här. Men det var inte helt utan märken och så. Och de satt lika illa i de här så det är några märken i de här med. Men jag har slipat så gött jag har kunnat i alla fall. Jag har tagit både sån här borste. Den är lite använd nu. För att få kanterna där packboxarna ska sitta rena. Och sen har jag tagit sån här. Det här är en slivrullesats typ från Biltema. Så här ser den ut. Och jag använder dels en sån här, denna ifrån slivrullesatsen för att få bort några jack som blev i länkaget, eller svingen var det nog. Sen så använde jag en av de här rullarna och lindade in i massa slipdukar för att få den här klara, goa finishen inuti, som ni kan se. Nu har jag även lagt alla packboxar och lager skit i frysboxen och hoppas att jag kan få i dem helt enkelt på ett enkelt sätt. Men jag har ett litet problem. Det är en grej som så här, alltså förlåt. Jag har ju väntat alldeles så länge med att byta de här lagarna. Men när jag köpte de här nya lagarna då, bytte jag inte dem direkt. Jag avvaktade lite, jag vet inte varför. Det här var ju över 3 år sedan. För jag har ju nog stått still nu i 3 år. Men en av de här ringarna som sitter i slutet på bulten i lagarna, den hade spruckit. Så jag tänkte jag kan låna en ring ifrån den nya lagersatsen. Och det är nog ett av de sämsta valen jag någonsin har gjort. Så jag har beställt en ny packbox, gjorde ju slut på då också. Och en ny sån där ring. Så det kommer komma inom några dagar. Men det var fett onödigt. För en sån här lagersats betalar man väl, nu minns inte jag, 600-800 kronor för. Billigast man kan hitta. Och jag betalade bara 200 spänn med frakt då alltså. För den här ringen och packboxen. Svindyrt för de två små sakerna. Jag fattar inte hur hela fin jag kunde vara så dum och välja att göra så, men nu blev det så. Men nu är det så att vi sätter i allt andra som vi har i alla fall. Okej hörni, nu är vi klara med länkaget. Men jag kände att det är så jobbigt med fetiga, alltså man har fett på händerna hela tiden när man håller på att byta ut lager, naturligtvis. Och att då hålla på med kameran också emellanåt, det är inte så jättekul. Så jag gör svingen nu utan kameran. Och så får ni se när det är klart. Yo, yo, yo! Nu så är jag klar så långt jag kan med pressanden av lager och sånt där. Nu är det bara den sista packboxen och dammskyddet, eller vad det nu heter, jag vet inte. Bucket heter det på KTM-shop. Så det är hinken kvar här också helt enkelt då. Innan jag kan sätta tillbaka det. Men vi kan faktiskt
sätta tillbaka två grejer. Och det är de här två som vi har gjort klart helt enkelt. De kan vi sätta dit, men inte svingarmen. För nu måste vi vänta på att de sista delarna ska komma hem i posten. Så jag tänker att vi sätter på de delarna vi kan. Och sen får vi helt enkelt vänta på de sista två små delarna. Så gör vi. Okej, hörni, nu är jag riktigt nöjd. Och det är av den enkla anledningen att ni hör inte så mycket eko just nu som jag gör. Jag hör så vansinnigt mycket mer eko än vad ni gör. Och det är för att jag äntligen har köpt en trådlös mikrofon. Titta! Det är en Holyland Lark M2, om det säger er någonting. Det ekar så galet mycket här inne. Och den här mikrofonen tar bort så mycket av ekot. Så det är galet. Så det är så gött. Det var någon som kommenterade på videon när vi gjorde i ordning här inne i verkstaden. Snälla, ta bort ekot, typ. För det ekar så galet. Och ja, jag har tagit bort det. Inte riktigt i verkstaden. Det ekar som röv här inne. Men ni hör inte ekot alls lika mycket. Och vad var det så la här inne att göra? Det är inte det den här videon handlar om dock nu. Men jag är så glad över att ha så mycket bättre ljud nu. Så det blev lite snack om det. Men vi flyttar kameran lite närmare och så kör vi igång här. Nu i alla fall så är det en packbox som ska i länkaget. Och sen en sån här bucket, vad sjutton det nu heter. Knöv i en massa fett i packboxen. Så, och nu så försöker vi helt enkelt bara pressa i skiten då. Nu så. Och nu är det bara den här. Det där är gött, för nu kan vi sätta ihop skiten igen. Så, då ska vi ha i svingen och hoppas att vi får i den också. Ja, det kommer bli lättare om vi ska gå bort den. Kör vi igen. Den här ska dras så galet hårt nu. Den ska dras med 100 newton. Yes, det får duga. Nu sitter det riktigt bra. Inget glapp någonstans. Går aslätt. Det är så vi vill ha det. Nu ska vi dock in längre ner. Men det ser inte kameran så vi får höja upp den. Inte kameran alltså, utan hojen. Ska vi fätta in denna bulten också. Okej, den var rätt svår att få in. Så vi ska lossa på de övriga först. Just den var lite väl tight, men nu är den inne i alla fall. Det ser ut en helsikes stark locktight på den. 27-01 den som var så stark så att den som man knappt får av med handverktyg. Och dömme två skulle inte alls ha någon locktight överhuvudtaget. Den ska vara 27-01. Här inne ska det vara 27-01. Här ska det inte vara någonting. Men de ska dras med cirka 80 newton. Då kan vi dra fast denna. Dra fast, bra Sverige. Så. Så vi ser om vi får in bakhjort. Och grejen med bakhjort är att... Jo, men nu har väl den luften inte bra. Det var tvärdålig luft i när jag plockade av det. Jag fyllde upp, har låtit det stå nu. Och minns tyvärr inte hur mycket jag fyllde i. Så jag vet inte om det här är... Alltså nu är det ju rätt så bra luft att köra på. Skulle jag säga. Men jag vet inte om vi behöver byta slang eller inte. Det här däcket tänker jag att jag kommer byta mot 125-ans kanske. Eventuellt, vi får se. För det sitter typ tvärnytt däck på 125-an men det är inte kört någonting på. Det är antagligen väldigt torrt och gammalt. De här knobbarna har ju ätits ordentligt av avgasröret. Men nu hoppas vi att det inte ska göra det. Just det, den har vi glömt montera naturligtvis. Okej, då gör vi ett försök med att försöka få dit skiten. Trångt och galet då. Hade man byggt en ny verkstad som är jätterymlig och så är det trångt ändå. Så. Fint. Wobbla bara lite granna galet. Det granna. Då skulle jag ha den skiten just därför. Ska vi se så vi har lite tryck också på hjulet. Så att den åker in.
Nice. Vad är kela? Ja, alltså jag ska säga er, jag trodde ju inte att kedjan skulle vara i toppskick. Men jag trodde ändå att den skulle gå att köra på. Här är en O-ring. Falskt då, vänta bara. Vad är kela syn? Hur har jag kört och aldrig märkt det här? Nästan varenda O-ring är ju borta. Titta. De bara faller sönder. Okej, hörni. Hojen är inte 100% klar inför körning. Det är den inte. Eller, alltså den går att åka på. Men jag menar, det finns fler saker som vi ska göra på den. Innan den verkligen är redo, så att säga. Men jag känner att den här videon är lång som den är. Och om vi ska vänta på att jag ska skruva ännu mer så kommer ni inte få en video på bra tag. Så vi kan inte vänta så länge, ni måste få en video. Så vi låter det vara för denna mekloggen. Så kanske det kommer en till istället. Då vi gör följande. Kedjan ska spännas innan jag drar ut och provkör den. Men jag tror inte att jag kommer filma det. Jag tror jag skiter i det, för det... Ja, jag pallar inte. Men det är så liten grej ändå. Men som ni såg på kedjan så är den också sopslut. Så kedjan ska även bytas sen. Och det kommer vi få video på. Jag ska byta broms. Alltså den här kulleden här nere är glappig. Ja, ni ser ju inte vart jag pillar. Men ni kan höra här. Här kan ni höra. Det är helt enkelt kulleden som glappar. Så jag har beställt ett bromsrenoveringskit. Eller bromspedal, så ni kan ju skit snarare. Så det kommer vi ordna. Timräknaren har vi inte satt på ännu. Jag har fått hem timräknaren, men den sitter på 0 timmar. Så jag måste få upp den i timmar innan jag sätter på den. Hur jag gör det får vi se. Men den ska på också. Sen är det eventuellt om jag skulle byta däcket också. Vi får se. Jag hade för mig att det var en fjärde sak, men jag minns inte. Kedja, bromsen och timräknaren. Åh, vet ni vad? Vi quittar den här videon här. Var det någonting här i eller? Nej, det var bara en sån skit i 125. Vad sjutton var den tredje saken? Fjärde den är. Nej, jag kan inte komma på det. Ja, det var det för den här videon i alla fall. Gilla, kommentera och prenumerera på kanalen för att inte missa någonting i framtiden. Gud välsigne dig och ha det gött. Hej!